Välkomna till Mariakapellet i kyrkans hus. Imorgon är det den 14:e söndagen efter trefaldighet och vi firar gudstjänst tillsammans. Temat är enheten i Kristus. Gud vår Fader som i Kristus vill göra oss till ett. Väck oss så att vi inte finner oss i den splittring som kränker din kärlek och driver bort människor från din kyrka. Led oss allt djupare in i den enhet som du vill ge oss. Genom Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Evangelieläsningen är hämtad från Lukas som skriver: lärjungarna kom att tvista om vilken av dem som skulle anses vara den störste. Då sa han till dem: kungarna uppträder som herrar över sina folk, och de som har makten låter sig kalla folkets välgörare. Men med er är det annorlunda. Den störste bland er ska vara som den yngste, och den som är ledare ska vara som tjänaren. Vem är störst? Den som ligger till bords eller den som betjänar honom? Är det inte den som ligger till bords? Men jag är mitt ibland er som er tjänare. Idag får vi höra en sån där riktig nyckeltext ifrån evangelierna. Den handlar om hur vi ser på varandra och hur vi ser på oss själva. Vilka vi är i Guds ögon och hur kyrkans människosyn ser ut. När Jesus uttryckte orden som vi precis fick höra för snart 2000 år sedan, så var de radikala och främmande. De var märkliga för omgivningen. Och så har det också kommit att förbli in i vår tid. Hierarkier och maktstrukturer, det är vi människor experter på. Vi är experter på att göra oss större och mer betydelsefulla än andra. Och mer än vad vi är. Vi är mästare på att rangordna och söka efter en plats som är bättre och viktigare än andras i det sammanhang som vi finns.
Det här, det är en återvändsgränd, säger Jesus resolut. Han vänder på perspektiven. Sök inte efter att vara störst, utan efter att vara minst. Sök inte efter att bli betjänad, utan att få tjäna. Sök inte efter att få vara med, utan försök att bjuda in. In i din gemenskap. Det är så vi blir stora människor, eller snarare hela människor. Det är så vi blir framgångsrika i att hitta inre ro, se andra och göra gott. Det är så som vi får vara med i en gemenskap där ingen är för mer än någon annan, utan där alla har någonting att komma med, får höras och får bidra. Det här är inte lätt. Genom åren har vi misslyckats många gånger. Men Gud bjuder oss i varje tid och varje stund att försöka och försöka, igen och igen. Jesus är den första att hjälpa oss i detta, för han är mitt ibland oss som en tjänare. I Jesu namn, amen. Och vi ska be vår Fader tillsammans. Vår Fader, du som är i himlen. Låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Ta emot Guds välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låt sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och giv er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. I Kristus själv jag har funnit liv. Han är mitt ljus, min kraft, min sång. En säker grund att bygga på, när vind och storm jag möta få. En kärlek stor, en frid så djup, när rädsla flyr och kamp tar slut. Min tröstare, mitt liv, mitt allt, här i hans kärlek trygg jag står. Skuld och rädsla mer, min framtid är